När brorsan skaffade denna så jag bara, jag tyckte inte om den alls. Men desto mer jag grejat med den, kanske är lite hatkärlek, vad vet jag. Men desto mer jag grejat med den så, jag tycker den är vacker. Många på utställningar och sånt undrar, vad är detta för någonting? Så ser de att det står Charger där bak då. Och då blir de, nej, det är 68 är väl en Charger. Ja, men det här är den första modellen, generation 1. Hallå, hallå! Tjena, tjena! Hur är läget med Robin? Jo då, det är bra idag också. Ja, vi hade lite problem du och jag. Eller jag hade problem. Vi spelade in igår. Det var ju jättebra. Vi hade väntat ut det perfekta ljuset för den här bilen och sånt där. Och sen brann mitt minneskort upp. Ja. Men vi brukar ha tur. Det var ju så 2019 också. Så att, Ja, men då hade vi inte problem då att det blåste så förbannat? Jo, på 2 ställen blåste det. Och det tredje så var det vindstilla, men då var det får istället. Jag tror vi får åka vidare, va? Ja, vi får nog göra det, va. Men de fick vara med lite de också på videon, så att det blir bra ändå. Jajamän. Ja. Men det var 2019 så då hade du en lowrider, va? Japp, som man lagt ner lite energi på. Och den sålde jag 2021 sen. Sen gick vidare ner till Malmö. Till en kille där, han har väl sålt vidare nu igen, men den verkar leva vidare. Så det är roligt. Och eftersom vi filmade igår då, så hade vi väntat ut ljuset och fick rätt fina bilder, så de tänker jag använda idag. Så det kommer att bli en liten mix. Ja, vita bilar blir alltid lite svårt att titta på när det är solsken rakt på, för man blir lite bländad. Precis. Vad ska vi titta på idag då? En Dodge Charger från 1966. Första generationen B-plattformen som gjordes. Så att det är grunden till alla idag, kan man säga. Tyvärr blev den inte lika populär. Det var väldigt mycket nytänk när de gjorde den. Det skulle passa alla olika målgrupper. Det skulle passa både familjen, det skulle passa ungdomarna, det skulle passa de som tycker om muskler. Så de ville lite mycket med den här karossen. Men det är nu på senare år som den blivit mer eftertraktad. Tillverkas inte så många. 1966 gjordes det ungefär 37 000 stycken. Varav strax över 400 var med 426 Hemi. De flesta gjordes med 318 och 383. Tar man det jämförelse med hur många de är, så Ford Mustangerna 1966 tillverkas strax över 600 000. Så då förstår man ändå att de är lite ovanliga. Så tar man en väldigt lång historia och kortar ner den, så är detta min brors bil som han köpte 2006. Men då var den inte riktigt i detta skicket, utan den var väldigt nedgången. Det var någon som påbörjat att riva sig elen. Den gick in som den skulle, den var rostig. Och det blev en besvikelse för min bror, för att han bytte till sen och köpte den och blev lovordad annat, men det var inte riktigt så det var. Så att den blev ståendes i en lada till 2010, då han fyllde 30. Då överraskade jag han och besiktade den, fixade till den väsentliga elen så att det gick att köra den. Ja, gjorde allting lagligt så att säga på den och överraskade om 30-årsdagen. Och sen har vi bara använt bilen lite sporadiskt här i stan, för vi har inte vågat åka längre för att det var lite osäkert och helt plötsligt har den lagt av och sådana grejer. Så vi har kört på cruising här inne i stan i Vetlanda då. Och sen gick åren, det som har sagt, då blev det helt plötsligt 2020, det är 10 år däremellan. Och då funderade han vad han skulle göra med den och då frågade han mig, ska vi göra något kul? Och då så ångrade jag ju att jag kanske sa ja, för att jag visste inte riktigt vad jag gav mig in på. Man vet ju själv hur det är när man ser lite rost, man börjar skrapa, man börjar slipa och sen helt plötsligt så bara växer det. Och det finns ju knappt inga grejer att få tag i till de här. Vissa saker går att få tag på som passar även tvillingen Cornetten, men det är inte så mycket som det är sidorna som liknar lite med fram- och bakdel och det är ju olika på dem. Så vi tänkte det kan vara ett kul syskonprojekt. Och det är som sa brorsan, han har jätteintresse för bilar, men han har inte riktigt kunskapen om man säger. Han vill lära sig och han läser mycket. Det blir ett projekt för sig, så att han fick ta ansvar för inredningsbiten, för han tycker om att pilla och sy och greja och plocka med sådana här saker. Så att jag fick ju stå för karossen, drivlinan, motor, el, allt sånt då. Men var det brorsan in då? Nej, han kunde inte närvara idag tyvärr. Både jobb och han har börjat jobba nu precis efter semester nu, så att det var fullt upp. Så att då fick jag stand in istället. Sent 2020 började jag rostlagen, fick byta stora delar av bakpartiet hela vägen ner, bakskärmarna, sen en bra bit ner här då. Och det var ju form om allting, som sagt, jag har varken engelskt hjul eller några krymp- och sträckmaskiner eller något. Jag vill ju ha det, men jag har inte skaffat något sånt än. Så det var att vända mot bänken i garaget och forma med sandsäckar och hammare. Och många timmar blev det. Och det var mycket, jag vet, sommaren, det var nu förra sommaren egentligen. Jag satt med långhyvel och slipade karossen och tänkte att vad har jag gett mig in på? Och tittade ut och jag vet att
alla polarna ute och kör motorcykel och sånt där. Jag tittade ut bara på solen och bara nej. Så hela grejen började, jag började rostlagan 2021 ungefär. Och då var det ett annat garage. Och sen blev det en paus 2022 för då bytte jag garage. Och det var ungefär då det började spåra för att då fick jag tagit ett större garage och jag byggde en egen lackbox och sådana grejer för jag har alltid varit intresserad av lack. För jag praktiserade gymnasiet på en lackverkstad och sen blev det aldrig av att man började som lärling utan livet gick vidare där. Så att jag har bara lackat och grejat hemma för att det är kul på amatörnivå om man säger. Det är ju första riktiga hellacken jag lägger och den lokala lackeraren jag köper färg av, han frågade vad jag skulle ha det till. Och då sa jag att jag hade en sån här jänkare och då bara skrattade han och sa då har du att göra, sa han. Och det förstår jag. För jag har hört på omvägar av dem med att just Chrysler-koncernen, för det första var deras plåt inte alls någon vidare kvalitet. De rostade som bara den och sen är det så mjukt stål så att hur du än formar med långhyvel och formar så ändras formerna hela tiden. Och den här karossen ser man att det finns ju inte en rak vinkel någonstans. Allt är ju svängt så att någon maskin var ju inte att tala om utan det var allt kört för hand bara. Och jag tycker det är kul att lära mig de grejerna. Så att, och då kände jag att nu när vi har byggt upp en lackbox med riktigt filtrerad in- och utluft och lite sådana grejer så tänkte jag att varför inte? Nu kör vi. Så att brorsan började med inredningen och det blev ju bättre än vad han hade tänkt så vad jag hade tänkt med. Så att då kände jag att då fick jag öka min nivå på karossen. Så ökade jag nivån och sen fick brorsan panik för han såg hur bra det blev. Och sen spårade det så det slutade med att vi blev färdiga, mer eller mindre färdiga med allting en vecka innan Elmia nu 2024. Fick vi faktiskt ställa ut den där, det var jättekul. Och jag pratade med domarna där på Elmia. Det är inte ofta de har sett en sån här överhuvudtaget, men absolut inte inne på mässan. Så det var faktiskt riktigt kul. Många på utställningar och sånt undrar vad är detta för någonting, så ser de att det står Charger där bak då. Och då blir de, nej, 68 är väl en Charger? Ja, men det här är den första modellen, generation 1. När den här kom till Sverige 04 av ägaren innan min bror så hade någon stulit väldigt mycket lister i hamnen i USA, sades det. Så att det fattades och som sagt, det finns knappt ingenting. Det finns lite begagnat i USA, det finns något lite på eBay, men då ska man få hit de här långa listorna i ett stycke. Så att då passar vi även på att ta den karosslinjen här. Den går ju hela vägen med en list. Så här har jag fått helt svetsa hela vägen och nypt ihop den för det var ju som en presskant här som var punktsvetsad då. Så där har vi satt igen hela vägen. Och det är många som inte ens tror att det ska sitta en list där. Och kollar man på NASCAR-bilarna och de när de tävlade så fanns det ju inga lister på dem. Så att det här var ju brukesbilar när de kom. Och skulle någon krocka med bakskärmen så skulle det vara smidigt att byta den. Det är ju ingen som tännade den delen från fabrik. Utan det skulle vara smidigt och bara borra den dit med ny ytterplåt och sömma ihop den igen. Så att jag tycker det blir väldigt bra. Som sagt, många tror ju att den ska se ut så här, många tycker att det är ett lyft. Och sen finns det ju alltid de kanske som vill hålla i original som har en åsikt, men det finns det ju alltid. Men hur blir det när man är syskon och gör så? Jag har ju gjort andra bröder, då har det varit en som bestämmer och en annan får betala. Hur funkar det här? Ja, nu var det ju så. Det var det som var lite roligt med att jag passade på att köra på det här projektet. För det var ju liksom, det är brorsans bil och jag hjälpte honom. Men han fick ju givetvis stå för notan. För det är hans bil. Så att det kom någon gång i månaden så att nu behöver jag de här grejerna och köpa de här. Så att då blir det lite så här, men sen ändå ser man att det här kommer att bli bra. Så att det var ju bara att köra på. Det har ju inte varit något stök mellan oss utan vi har kommit överens och vissa saker har vi inte varit överens om. Men då har vi bollat idéerna och sen kommit fram till att det här blir rätt bra. Som samma sak med bilen, färgen på bilen, den vita. Det är ju en ralfärg med lite krämig ton i. Och där var jag också lite orolig för har du för vitt så blir den ju nästan blå i vissa ljus. Och samma sak är den för krämig, då blir den ju nästan gul. Men jag tycker jag landar precis mitt emellan och brorsan var inte överens med det alls. Han ville ha någon mörkfärg, svartgrå eller något, men jag sa det lita på mig, jag tror det kommer bli bra. Och han är supernöjd. Fälgarna? De är inte original. Många tror att de är original, men originalfälgarna är ungefär bara 6 tum breda. Så de sitter ju en halv mil in i hjulhusen som de gör på de flesta amerikanerna. Och jag tyckte att vi ska ändå inte göra en originalrenovering så att vi kör på med de här. Så att de är köpta från ett bolag i Finland faktiskt som hade dem med rätt bultmönster. Så de är ungefär 10 tum breda bak och 8 tum breda fram, så det är 2,95 med bak på den. Och jag tycker det fyller ut hjulhusen på ett bra sätt. Det gör sig mycket bättre med bilens karosserilinje och allting att du får på sådana breda fälgar tycker jag. Det här är helt och hållet brorsans projekt som han har styrt med och lagt ner många timmar på. Sätena är original, de är uppmålade med en speciell vinylfärg, bara fräscha till, men det är samma färg som de var original från fabrik. Tyvärr är det ju inte originalinstrument, vi har originalinstrumenten liggandes, men det saknas några grejer och jag har hittat en farbror i USA som renoverar, men han renoverar när själva lust och man får inte hetsa honom för då bara så vi får se i framtiden, vi har sparat alla grejer för att
De är riktigt coola för att det blir ju som fluorescerande blått ljus. Ungefär 300-400 volt är det systemet på. Så det är liksom inga glödlampor i. Men som sagt, det har vi lagt på hyllan så länge och sparat. Så fick det bli en eftermarknad som vi har byggt in själva där då för att man ska kunna bruka bilen med lite, så man ser oljetryck och varvtal och hastighet och lite sådana grejer. Vi har ju använt, vad ska man säga, originaldelarna runt ramarna här. Och sen har jag en jobbarkompis som heter Kristoffer som har hjälpt oss att 3D-printa ut de här ringarna runt för att det ska passa i originalinstrumenten. Som brorsan har klätt med vinyl här runt. Och även satt de här kromlistorna runt för att passa ihop med originalet. Så det tycker jag han har gjort ett fantastiskt jobb. Han har lagt ner många timmar. Mycket glädje och mycket svordomar ibland. För att det är inte den lättaste inredningen att plocka isär. Som bakstolarna är ju, tror det är bland de första modellerna kunde fälla ryggstöden på. Så de är ju klämda med en hisklig fjäderbelastning mellan karossen. Så att det var ju 2 pers och ta i allt vad man hade för att få dem på plats. Och sen har vi som sagt lite speciellt en 4-växlad manuell. Fantastiskt roligt. Folk tycker det är en extra gång man växlar över när man kör iväg, men inte lika kul när man så kör cruising. För att du får rätt så ont i vänsterbenet efter en stund. Men det är lite kul, lite speciellt. Det är inte så vanligt att de är det. Och sen har vi en eftermarknadssteo med blåtand för att den ska passa ihop med originaluttagen här då så att den smälter in. Sen har vi de här vanliga originalknapparna. Som sagt, jag fick dra om nästan all el här inne med för det var ju upptakat och dåligt och de har varit och skarvat. Jag har ju sparat originalelen för eventuellt om man får i originalmätaren en gång i tiden. Så jag har ju bara dragit nytt vid sidan av till de här då. Ja, och sen har man den vanliga lyxen som de har. Det finns ingen AC i denna modellen så att du har de här friskluftuttagen här. Du drar ut de 2. Så öppnar de luckorna som är här under så kommer det från innerskärmarna så bara blåser det luft och det är faktiskt rätt behagligt om man kör 80-90. Det blir rätt svalt. Och sen har vi bestämt oss för att den här mittendelarna här är ju borstad aluminium egentligen. Och jag tycker det ser lite tråkigt ut för det blir det här gråaktiga ytan så de har vi lackat i samma färg som bilen. Och sen har han matchat ihop det med svart emellan här som även går i dörrarna. Och sen la vi en ny golvmatta för den var ju helt uppsliten. Och de här har vi fått byta ut, även de och backspeglarna. Och de finns ju för de sitter på mängder olika Cornetter och sen även Plymouth och de med de här samma. Så att de körde ju rätt mycket produktionslinjer med likadana. Så de här finns lite i eftermarknaden då. Så det enda egentligen som saknas här är ju hållaren till solskydden. Så är det någon som har en sån backspegel med hållaren så får ni gärna säga till. För den saknar vi. Det är egentligen det enda som återstår här. Och sen har brorsan lagt ner jobb och sytt en egen damask och sådana grejer. För original är det ju en svart stor gummigrej och det var inte så snyggt så att det är han sytt och gärd. Så att det är helt och hållet brorsan där, det är hans projekt. Och även bakluckan, den du kan fälla bak till för att få ett större bagage. Där har han ju gjort en egen sån för den var ju dålig än andra. Och klätt om. För det var ju så de marknadsförde de här. Man kunde fälla sätena på dem så. Och sen fällde du fram den. Och det var så de hade i reklamfilmerna. För då sitter en mamma där med en picknicksäck med några barn. Jag frågar mig inte hur hon fick plats, men hon sitter där i alla fall och sen så fikar de tillsammans. Och sen för marknadsföring till ungdomarna så fällde de fram, fällde väggen så får du in 2 surfenbrädor. Så att som sagt, det är kanske därför den är så lång fastback för att få in surfenbrädan, vad vet jag. Jag vet inte vad de tänkte. Men det är lite coolt, lite nytänk. Och det är inte alltid nytänk är positivt. Men nu i efterhand så är det fränt, för det är många som tittar till på det här bara wow, kan du fälla sätena? För det är inte många man kan göra det med bucket seats. Så man kollar fronten där så ser man ju att det är ju begynnelsen till Chargern, för man ser ju likheterna mellan 68 och denna. Jag tycker den här är lite trevligare för att det här blir lite 50-tal samtidigt, för den är lite kantigare. Sen en stor kromflin om man säger. Sen har man de lyktorna som snurrar 180 grader båda två. Tunga som bly är de. Och sen aerodynamiken tänkte de väl kanske inte heller så mycket på 66. Även jag har renoverat förgasarna, alla de här grejerna och justerat in allt så. Med manuell låda, lite högre varvtal är det ju och sen grova eller breda bakdäck och det så han ligger i styrt strax över 2 liter milen. Det nöjer varje mil. Jag tycker det är grejerna som rullar, grejerna ska användas och det är ju sommarhalvåret och då får det kosta lite extra. De här fick vi skaffa nya, de fanns i eftermarknad. De hade de stulit i hamnen i USA. Den saknades med. Den fick vi tag ifrån Cornetten. Så den här hade de bänt den så att de hade spräckt den här. Så att då har vi ju kära Sven Bildred som ni har hört talas om innan. Hjälpte mig med det. Så han har ju svetsat ihop den hela vägen för han var ju spräckt och uppfläkt och den här finns inte någonstans att få tag på. Så han sömmade ihop det här och jag blev supernöjd. Och det är som han sa när jag kom och hämtade att det är några småsaker kvar som jag inte fick ut. Och då kände jag att får inte han ut dem,
då är det inget mer att diskutera, utan då är de där. Men det är knappt ingenting som syns och jag är supernöjd med hans jobb. Det blev jättebra. Så att jag är supernöjd, jättetacksam att han ville hjälpa mig. När han skaffade bilen så var det här frontemblemet, det var ju lite guldgrått, väldigt solblekt. Samma sak emblemet på bagageluckan. Då började vi forska lite och kolla och då var de ju röda på alla bilder vi såg. Och bak fick vi tag i ett nytt eftermarknadsrött, för det var också väldigt krackelerat och spräckt i plasten. Och då tänkte vi att men då kör vi ju rött här med. Men nu när vi var i Falkenberg så kom det fram ett par till oss som verkar väldigt påläst med modellerna och sa att är det en 67 ni har? För 66 och 67, de ser typ likadana ut. Det skiljer på några listor här uppe på toppen och sen har inte 67 samma mittkonsol i inredningen. Och sen har 67 rött emblem fram. Och då sa vi, nej men det här är en 66. Och då stod han och facetimade med någon kompis eller bror eller någonting som väldigt påläst sa att nej, det är en 67. Jag sa nej, det är en 66. Nej, men det är rött emblem. Och då sa jag, vadå? Nej, 66an har guld fram och rött bak. Så där gjorde vi ju en tabbe. För att det ska inte vara rött där, så att det får vi om. Och det var svårt att se, för när vi började så var det ju lite guldgrått men väldigt krackelerat. Så att vi trodde att det blev solblekt som bak. Så det får vi om i vinter. Så att folk förstår att det är en 66 då. Så att det var mer än vad jag visste. Men det är kul, det finns alltid folk som är pålästa så att då lär man sig. Nej, men motorn som sitter i en 400 Big Block, tyvärr inte originalmotor, det sitter 318 i denna original. Men den flyttar på sig bra och jämnt och fint, så att det började med att motorrummet, när vi var i den här i takten i renoveringen, att det ska bara bli lite vettigt så att den ser lite trevligare ut. Men då insåg vi att då tänkte vi inte göra så mycket med motorrummet. Men då märkte jag att ett motorfäste var i kass, för det är vanligt problem att de går sönder, väldigt undermåliga motorfästen. Så jag slet ut motorn och tänkte att vi byter bara motorfäste. Men då drog det med sig med manuella växellåda med, så att tänkte jag byter koppling samtidigt, för den var lite halvsliten, lamellen gått ner sig lite. Så jag beställde kvalitetsgrejer som jag kunde med en saxlamell och rätt mått och rätt splines. Men jag fick rätt antal splines och fick fram grejerna. Monterade allt och sen spårade med motorn. Tänkte vi att vi målar upp den lite. Och sen bytte vi alla tänddelar, sen rände vi förgasaren och sen blev det plötsligt det nästan som nytt allting. Och jag tog ju en tidsenlig färg. Jag minns inte vad den heter, men den är lite grönblåaktig. Och den sitter ju på Big Block, Mopa och Chrysler, A Performance Big Block. Och det här är ju ingen Performance Big Block, utan jag tänkte det är tidsenligt med färgen. Jag tyckte den är jättevacker. Och sen när vi satte tillbaka allting så ska man ju testa allt. Och det gjorde inte jag. Så att när dagen innan Elmia, när vi skulle lasta upp den, så märker jag att kopplingen går inte att koppla ur. Så att då är ju lamellen någon millimeter för stor så att den nyper i tryckplattan. Det var ingenting som tog emot när jag skruvade ihop allt med moment, utan det märkte efteråt att det är på tiondels millimeterna. Så att, men då är ju kära Lotta här i byn då, som kör bärgningsbil, som hjälpte oss upp till Elmia, så vi fick köra på bärgningsbil och sen putta innan. Men det är lite tråkigt med det, sånt där. Jag tänkte det får vi ta tag i sen. Så att när vi kom hem efter Elmia sen så visste man vad som väntade. Då var det bara att lägga sig under och riva den växellådan. Och det är ju en manuell låda och den är inte särskilt stor, men den är groteskt tung. Så jag slitade den så hade jag min morbror då, Jonas där, som hjälpte mig, och han har tillgång till svarv. Så vi svarvade ner lamellen någon millimeter. Så nu funkar det perfekt. Och sen när vi började med motorrummet så tänkte jag att elen får ju vara som den är och fixa till det som var dåligt. Men det märkte jag när jag började böja på kablarna att här var ju allting dåligt. De gick ju av en efter en, så att all el i motorrum och allt sånt har fått dra om också. Och försökt göra det så tidsenligt som möjligt. Samma sak man kollar på bilder, hur kablarna är dragna, så är de inte alls snyggt dragna från fabrik. Men jag ville ha dem någorlunda liknande med vävtejp runt och sånt för att det ska likna original. Och så är det där med 66, inget bälte. Så man får köra med huvudet. Som sagt, det är alltid lite spännande att köra de här, för det är väl tanken längre fram att uppgradera säkerhetsmässigt, för att 66 fanns det ju extra tillbehör, man kunde få bromsservo och grejer, men den här modellen har ju trumbromsar runt om. Ingen bromsservo, så att det du trycker på pedalen är ju det som blir. Och sen enkretssystem. Så jag har ju bytt ut det mesta bromssystemet för att vara säkert i bromsslangar och allting sånt har jag bytt till nytt. Men det är ju så, skjuter du ett rör eller en slang, då tappar du allt. Men servo, det var på alla modeller. Styrservo. Det var tydligen viktigare. Men det är som man säger när man kör såna gamla bilar, man får ju vara med hela tiden, för du kör ju verkligen bil. Man får vara med på alla rörelser på vägen, tack för det är så breda däck på den med, så söker den ju lite efter ojämnheterna.
ljud i den här. Ja, det är inte skapligt. Byggde ett nytt avgassystem så att jag har ju ingen E-pipe eller X-pipe på den överhuvudtaget. Så att det blir lite annat ljud i den tack för att man tappar lite hästkrafter säger de med det. Men jag bryr mig inte om det för det är ingen jättemuskelstark motor ändå. Så att jag gjorde det mest för ljudet. För då får du ju den här speciella gången från höger och vänster motorbank. Så här går det rätt bra. Det går det ju ungefär 85. Om man inte tänker på rattstång som ett spjut, motorhuv som en giljotin. Vilken rolig bil. Ja, den är fantastisk. Jag tycker om den mer och mer som jag tittar på den. Så att Bossan är nöjd och jag hoppas han kommer nyttja denna lång tid framöver. Så får vi se. Han pratar om andra projekt men jag sa att nu vi vill lugna oss lite. Jag har lite annat ståendes som jag vill i ordning till mig själv. Som jag förhoppningsvis ska kunna köra med över Alperna om jag räknar med 2 år. Jag hoppas det. Det är anledningen till ett återbesök. För jag vet ju som sagt att du har andra grejer på gång. Ja, du är välkommen. Får vi säga på återseende då. Japp. Tack för att du har tagit din tid. Ja, det är inga problem. Hej på det. Hej då.